God morgon och välkomna till Skolfederationsdagen. Jag är glad att det är så många som har kommit hit idag. Och jag vill också hälsa alla som följer oss på nätet välkomna till den här dagen. Vad är nu syftet med den här dagen? Vad är det för något vi är ute efter? Ja, jag skulle säga att vår mission är att göra digitala tjänster för skolan enkelt åtkomliga. Och det här är då ett erfarenhetsutbyte där vi vet att vi har kommit lite olika långt. En del har kommit igång riktigt bra, andra är i startgroparna. Så att ta del av varandras erfarenheter är definitivt ett syfte också. Sen så ser vi också, finns det frågor vi kan samordna? Finns det saker vi kan göra tillsammans? Så vill vi gärna fånga upp det här under dagen. Så kan vi lyckas med det så är vi nöjda idag. För de som är nytillkomna, de som inte varit med följt oss tidigare, vad är Skolfederation? Jag skulle säga att sedan starten 2012 började vi redan måla upp de här visionerna, så hade vi en del visioner som har följt oss hela vägen. Så Skolfederation handlar om att få fram en single sign-on-lösning, enkel inloggningslösning för alla. Och meningen att man då når både skolans egna tjänster och tjänsteleverantörernas tjänster med en inloggning är en vision. Men det är inte den enda visionen, utan en väldigt viktig sak som har följt oss genom resan, det är ju då också integritet. Och att man då inte trivialt kommunicerar med personnummer hela tiden, utan avidentifierar elever och endast sänder det som egentligen är nödvändigt. Det vill säga vilken skola kommer man ifrån och sån information som tjänsteleverantören behöver. Ytterligare en viktig sak, det är att inte ha en inlåsning, inte hamna i en, ska vi kalla för kabel-tv-situation, utan att man kan som skolhuvudman då kunna välja olika tjänsteleverantörer fritt, så att vi får en marknad som blir intressant och växande och verkligen kan erbjuda ett rikt utbud. Samtidigt så ska man se det här från tjänsteleverantörernas sida och se att för dem finns en stor nytta med Skolfederation. Och det är att det ska vara enkelt att integrera nya kunder. Istället för att man ska göra speciallösning för varje ny kund som kommer, det blir väldigt krångligt, så har man gjort en integration till Skolfederation, så ska det då vara lätt att koppla in nya kunder. Så att få igång hela den här marknaden och få igång en användning av digitala läromedel och digitala tjänster har ju varit vår mission från start. Och en federation, jag tittade på Google någon gång i tiden, federation, det är väl någon slags frivillig samverkan mellan stater, tror jag. Något åt det hållet. Vad är då en identitetsfederation? Ja, det är samverkan av de medlemmarna som är med i den här federationen. Och hur håller man ihop det hela? Ja, man kan se på lite olika sätt. Dels är det tekniska system och, som bygger upp den här federationen. Men en väldigt viktig sak, det är ju också att det är ett medlemsavtal, ett avtal som reglerar, det är inget långt avtal, men likväl reglerar att det finns ett åtagande från de parterna som är med här, att man ska kunna lita på varandras identiteter och annat då. Att en annan väldigt viktig sak under resans gång som vi har jobbat med, det är att vi behöver en gemensam uppsättning attribut för behörighetsstyrning. Jag nämnde skolenhet och andra saker som är sådana som vi alla behöver kommunicera med. Det här är en kostsam sak att hålla register för alla de här uppdaterade. Och har vi då olika uppfattningar om vad det är för något som ska ligga i de här registren, så blir det väldigt jobbigt. Så attributhanteringen är en viktig gemensam uppgift för den här federationen också. Och sen har vi då den här gemensamma minimala infrastrukturen. Meningen, det här är ju inte, ibland så är den här missuppfattningen att vi har byggt en inloggningslösning för svenska skolan. Nej, det är skolhuvudmännen som har inloggningslösningarna. Det här är bara en gemensam standard för att hålla ihop det hela. Och den här standarden behöver då en gemensam liten infrastruktur också. Så att tittar vi på parterna, de som är med i denna federation, så är det då två parter. Det är skolhuvudmän och det är tjänsteleverantörer. Och sen finns då en tredje part, och det är därifrån jag kommer, federationsoperatören. Federationsoperatörens roll, det är då att underhålla medlemsregistret. Inte att tillhandahålla en inloggningstjänst, utan man ska kunna lita på varandra, och för att kunna göra det så behövs det då ett medlemsregister. Och det är ett tekniskt register som då heter metadataregistret, som alla hämtar information ifrån, och det måste finnas tillgängligt. Så det ska underhållas och det ska vara korrekt. Det här med attribut som SIS har arbetat med, det är också en viktig sak att hålla ihop då i federationen som hamnar hos federationsoperatören.
Och en tredje viktig uppgift, det är information. Precis dagar som denna, webbinformation och annat. Så att vi har samma bild av var vi är på väg någonstans. Tittar man på oss som jobbar med skolfederation så har det här hunnit växa lite på .se sedan vi började. Så att jag var med från starten. Staffan Hagnell heter jag. Jobbar nu med vidareutvecklingen här. Robert Sundin har tillträtt som tjänsteägare och den som ansvarar för att det här ska fungera och fortsatt den dagliga planeringen av federationen då. Agneta Wistrand har hand om våra system, äger systemen. Per-Ola, information, webb. Systemen förvaltas. Vi har Ulrika Ahlgren, John Sell. Alla är här under dagen så att ni kan prata mer om. Vi har också utvecklat tekniska system som vi är väldigt stolta och glada över. Och det är Ulrik och Ulrich som har gjort det tillsammans. Och den här systemutvecklingen, den fortsätter då. Vi har en version som fungerar bra idag, men den kommer att fortsätta. Kundtjänst behöver vi. Elin och Kristina. Här under dagen så har vi då också fler medarbetare som hjälper oss i de här diskussionerna som vi ska ha senare under dagen. Så att ni kommer möta Alexandra, Sofie och Erika. Så, vad ska vi göra idag? Jo, vi börjar med att presentera status för själva skolfederationen. Var står vi någonstans idag? Vad har hänt sen sist? Vi träffades för ett år sedan, jag tror att det var 5 september 2013, och pratade skolfederation. Så vad har hänt under det gångna året? Och det kommer då Robert att berätta om. Sen börjar vi med nästa punkt och då tar vi skolhuvudmannens perspektiv på det hela. Vad vill skolhuvudmannen för någonting? Och för att elda på den diskussionen lite så kommer Kristina från oss att berätta lite om den upplevda nyttan av digitala verktyg, digitala tjänster. Och där finns ju då en erfarenhet från webbstjärnan som har bedrivits nu om det är 5-6 år. Där väldigt många lärare har använt den och det spontana de säger, det är ju inte vad kul vi har lärt oss HTML utan det är att det påverkar ju hela utbildnings, hela lärprocessen. Så lite mer om faktiskt, vad ser man för nyttor med de här digitala läromedlen? Sen går vi över i en paneldiskussion där då skolhuvudmännen säger, här står vi idag, det här vill vi se. De här problemen har vi. Så att vi har 5 skolhuvudmän som kommer berätta lite om var de står i arbetet. Och alla har väl kommit igång, jag ser inte att någon är färdig, men alla har i alla fall kommit igång lite med arbetet. Vi fortsätter eftermiddagen med fler paneldiskussioner och då vänder vi perspektivet lite och tittar på tjänsteleverantörerna. Vad har de för erbjudande till skolan? Vad ser de för hinder för att man kommer vidare i spridningen av de här digitala tjänsterna och digitala läromedlen vi pratar om? Och efter lunchen så gör vi precis som förra året att vi har ett antal frågeställningar som vi ser som väldigt viktiga och sådana frågeställningar som vi vill utveckla tillsammans. Så att vi har 5 olika diskussionsspår som kommer att gå här. Vi börjar med att presentera de här 5 frågeställningarna så att ni kan välja vilket spår ni vill följa. Därefter så kör vi då en första diskussionsomgång, cirka 45 minuter. Bryter, kör en andra diskussionsomgång så att ni väljer 2 olika diskussioner. Vi summerar de här diskussionerna, vad vi kommer fram till, vad är det för något som är våra viktiga frågor, vad är det för något vi måste jobba vidare med. Tar vi och summerar och sen tar vi summera hela dagen och ser, okej, var står vi någonstans, vad är viktigt att vi nu tar till oss och jobbar vidare med som sagt. Så att det är det tänkta upplägget. Och vår första talare här idag, Robert. Status från skolfederationen. Var står vi någonstans? Ja, tack Staffan. Jag tänkte så här att jag menar, centralt på agendan idag är ju skolan förstås. Så att jag skulle vilja börja med att skapa lite skolkänsla. Och tänka tillbaks lite på långt tillbaks hela vägen tillbaks till lågstadiet. Så därför ska vi börja med lite handuppräckning. Känns det bra? Och jag tänker lågstadiet därför att jag tänker det här med federationer, det är ganska nytt och det är ganska nytt för många, men
många här inne, jag känner ju till, det är många ansikten jag känner igen. Det är sådana som faktiskt har pysslat med federationer ett tag. Och man har knådat igenom de här första frågeställningarna. Man undrar, vad egentligen ska det här riktigt vara bra för? Man har nog fattat det. Det är nog fint med det här. Men exakt hur man ska göra det här, det är kanske lite komplicerat. Men om man håller på ett tag, då har man tagit sig igenom det här första. Man har säkert fortfarande massor med funderingar, men man har tagit sig förbi det första. Ungefär som när man börjar första klass. Man hade ingen aning om hur det gick till att äta lunch ens. Man tittar storökt på de här andra klassarna som hade koll på alla rutiner. Fast det hade ju inte en andra klassare heller. Så jag tror att det sitter några som går i klass 2B här inne. Och det är sådana som har pysslat lite grann med det här. Har kommit förbi de första funderingarna. Sen har vi förhoppningsvis några som börjar ettan. Det vill säga man har tittat på det här med federationer och känner att den där skolan vill jag gå i. Men jag behöver begripa mer. Vad är det där för någonting egentligen? Så att de här som känner att jag har faktiskt varit med en stund här och jag hör nog till den här klass 2B och var inte blygsamma nu. Vilka är ni? Kan ni räcka upp en hand så jag får en känsla för några fler. Du kommer inte undan där. Ja. Okej, och alla som känner att det här är väldigt nytt för mig, det här med federationen. Jag är här och ska verkligen lära mig mer om det. Vilka? Upp med en hand. Klass 1A. Ja, men det är bra. Ganska jämn fördelning. Och då försvarar det lite grann mina första bilder och de första minuterna som jag tänkte dra här. För att jag tänkte fortsätta lite grann där Staffan, en del av det Staffan pratade om. Vad är den här federationen och vad är egentligen vi gör? Och de som har varit med ett tag, de har sett varianter på de här bilderna i flera år nu skulle jag tro. Så att här kommer de igen. Jag brukar hänga upp det här på lite saker. Och en sak som jag gärna hänger upp det på är just den här situationen med inloggningen. Kanske mitt under ett lektionspass. Och man står där som pedagog. Man har 20 stycken glada och ivriga och väldigt entusiastiska 12-åringar kanske. Som man ska försöka ha en lektion med. Kanske jobbar man lite ämnesintegrerat. Så att man vill jobba lite svenska, lite historia, lite matte. Kanske man kan få in i samma pass. Och så vill man använda sådana här digitala läromedel, för det är ju fantastiskt. De kan ju hjälpa till på ett oerhört bra sätt. Och då har jag hört många olika varianter och beskrivningar från olika lärare, olika pedagoger. Och så har man hört deras vardag och lite utmaningar de stöter på ibland. Och så har jag hört så många versioner så att, och varianter så att de har blivit till en och samma. Men det som har fastnat i mitt minne är just den här beskrivningen av hur man administrerar lösenordshantering kring allt det här. Om jag vill dra igång den här lektionen med 20 ivriga elever som ska plötsligt in i någon svenska tjänst, någon mattetjänst och någon historia tror jag drog till mig också. Då blir det här bökigt. Någon pedagog hade löst det här med en lapp med massa inloggningsuppgifter som satt i. Jag tror det var sån här fällbänk, säger historien. Du nickar igen, känner det kanske du som berättade den en gång i tiden. Ja, det var en sån här som fastnade i mitt minne just. Hur ser det här ut i verkligheten? Och det där måste vara otroligt bökigt. På ett lektionspass som inte är särskilt långt. Och förhoppningsvis ska barnen ha lärt sig någonting när de går ut därifrån också. Inte bara lärt sig hur man loggar in i system. Och det där är någonting vi vill förenkla här. Det är fler saker vi vill förenkla som Staffan pratar om. Men hur kan man tänka att det här ser ut då? I den vanliga situationen är ju så, jag som användare går ju till någon av alla de här e-tjänsterna. Och loggar in med mina användaruppgifter. Så där ser det ut när jag loggar in på Google, Facebook eller vad det nu än är. Eller hur? Vill jag logga in till fler, då får jag göra det på många ställen. Och det där är inte besvärligt bara när man sitter i ett klassrum. Jag tycker det är ett elände när jag sitter hemma och ska strula med grejer. Och när man ska boka en resa och flänga runt på lite olika ställen. Och dessutom inloggningsuppgifter som jag inte använder dagligen. Sådär. Det kan vara ett elände på arbetsplatser ibland. Många gånger kommer man åt många tjänster med en inloggning, men ibland så behöver man dyka in i lite udda tjänster och logga in igen. Det finns också en relation mellan alla. Oj, nu går det undan här. Det finns också en relation mellan alla skolhuvudmän förstås och de här e-tjänsterna. Man har gjort upp någon form av avtal om att man får använda den här tjänsten. Det kan vara så att man försöker göra den här miljön lite enklare rent tekniskt. Precis som vi gör på många företag. Det vill säga jag har många tjänster jag vill komma åt. Men jag bygger en lösning för att kunna logga in mot alla de här.
Och det kan man ju tänka sig att man gör. Man har något gränssnitt här emellan. Se till att vi anpassar oss mellan alla de här tjänsterna till skolan via någon skolportal eller liknande. Och så kan vi lösa en enkel inloggningslösning. Passar bra för skolan, men vi får ju det omvända problemet om alla de här tjänsteleverantörerna ska hålla på att göra integrationer mot varje sån här skola för att uppfylla det. Och tittar man framåt så ser man att det här blir ju i längden inte så där jätteroligt perspektiv för att göra de här integrationerna. Och nu är det inte 10 skolhuvudmän och 10 tjänsteleverantörer vi pratar om. Det finns ett antal stora tjänsteleverantörer som har tagit en ganska stor del av marknaden. Sen finns det en hel drös med små. De är väldigt många. Och på den här sidan med skolhuvudmän så tittar vi på den kommunala sidan, så pratar vi om någonstans 290 skolhuvudmän, va? I den här den, plus med en massa friskolor. Så att det här är en lösning som den skalar helt enkelt inte om vi vill göra det effektivt. Och dessutom så är det ju en hög tröskel för att kunna jobba med, liksom, med lite nya tjänstekoncept, kunna få lite, driva lite konkurrens i den här sidan eller kanske driva på nya affärsmodeller. Jag menar, det blir ju, ibland har man pratat om det här Spotify för läromedel har pratats om. Där man inte längre vill jobba med monolitiska läromedel utan kanske kunna plocka ihop lite själv från olika delar. En del tycker det är bra, andra tycker det är mindre bra. Jag vet inte, för jag är inte expert på sånt. Men det jag vet är att tekniken borde inte vara det som avgör hur våra affärsmodeller ser ut. Vi ska bygga tekniska lösningar som underlättar för alla typer av affärsmodeller. Så får väl helt enkelt affärsmodellerna visa vilken som var bäst. Vad passade vår pedagogik bäst och hur funkade det bäst att handla med det här i skolan? Så att den här situationen vill vi bort ifrån. Den där är inte så rolig. Och då kommer lösningen. Skolfederation ser till att vara precis det Staffan pratar om. Dels finns ett väldigt tunt och litet lager infrastruktur. Det är väldigt, väldigt enkelt. Jag kommer inte gå in på de detaljerna i hur tekniken fungerar här. Men man tillhandahåller en väldigt enkel infrastruktur. Det handlar inte om att vi ska dra ut sladdar till alla skolor. Utan man hämtar ett register hos oss egentligen. Väldigt förenklat kan man säga så. Det finns lite uppgifter som vi publicerar och de hämtar man. Vad det framför allt är ju ett forum eller en plattform där vi kan gemensamt komma överens om hur vi kommunicerar. Hur skickar vi uppgifter om vilken årskurs man går i? Är det fiffigt att alla hittar på ett format eller ska vi enas om att det är så här formatet ser ut för hur vi anger årskurs? Och det blir också ett forum där vi kan träffas såna här dagar och diskutera vilka problem har vi, vilka utmaningar har vi och hur tar vi oss förbi dem, hur löser vi det här på ett gemensamt sätt? På köpet här så får man också en förenkling då för användaren som inte gör sin inloggning egentligen mot, eller sin identifiering gör man inte nu mot var och en av de här tjänsteleverantörerna, utan man loggar in i stort sett på sin skola, om vi kallar det lite förenklat för inloggning då. Det där gör man inloggning. Nästa gång jag besöker någon av de här tjänsterna som är integrerad mot den här skolan, ja, då klickar jag på tjänsten och sen är jag hemma, om man nu har gjort allting rätt i sin implementation. Det vill säga det krävs inga ytterligare inloggningar. Man gör en inloggning och sen är man klar i stort sett. Lite förenklat. Så att det gör ju också att alla de här behöver inte ha lika, vad ska man säga, komplexa användardatabaser. Utan det är ju här vi känner våra elever. Det är här vi vet vilka de är, vilka grupptillhörigheter de har. Och sen kan vi skicka över sån information när vi då försöker komma åt någon resurs i en tjänst här. Då kommer den informationen med. Och precis som Staffan säger så blir det också ett förstärkt integritetsskydd. Därför att vi måste inte använda våra personliga uppgifter för att logga in i tjänsten. För här borta måste man inte identifiera mig som individ. Det kan vara så att man vill det ibland. Ja, om vi nu vill ha ett betygssystem eller vad det nu kan vara. Då är det kanske viktigt att jag är jag precis som individ. Men om jag ska in och göra en matteuppgift, så varför måste man veta att det var just Robert Sundin med mitt personnummer som gjorde den här uppgiften? Det räcker att jag går på den här skolan, att jag har den här kurstillhörigheten, så man vet att jag faktiskt har rätt att använda det här läromedlet.
Och sen kanske det kan vara kul att veta att det här är samma individ som var här för 2 veckor sedan och nu ligger på sidan 13. Men man behöver fortfarande inte känna till mig som individ. Så att den här standarden då som vi har inom skolfederation har stöd för allt det här. Exakt hur man jobbar här sinsemellan med skolhuvudman och tjänsteleverantör, det kan man komma överens däremellan. Ju mer man följer de standarderna och de rekommendationer som finns här, desto enklare blir allting i längden. Så det där är ungefär vad skolfederation försöker åstadkomma. Och jag tittar tillbaks i lite gamla presentationer för att jag har varit här i ett år ungefär. Så att jag behöver rota i gamla presentationer som Staffan har varit ute och dragit. Och 2012 så har man sagt ungefär det här. Vilket stämmer ganska bra med det Staffan sa. Man ville underlätta användning av digitala tjänster. Och det är precis det vi försöker åstadkomma. Inloggning i sig är ju tämligen värdelöst om vi inte har en tjänst att logga in i. Allt det här handlar ju bara liksom om åkomsten till tjänsterna. Och det hänger ihop med nästa punkt, förenklad inloggning, som är ganska centralt i den här lösningen. Men man vill också bygga den här lättanvända, säkra, kostnadseffektiva lösningen. Vi tittade på alla de här integrationerna från början. Och vi vill göra något mycket, mycket enklare så att vi också har möjlighet att bygga nya lösningar. Valfrihet och konkurrens hänger också ihop med det här. Gör det här lätt, gör det lätt att ansluta. Så att vi inte bygger de här enskilda implementationerna, enskilda integrationerna där var och en har sin skolplattform med sin lösning. Och så den sista, värna den personliga integriteten. Just kunna jobba med de här pseudonymiserade inloggningarna om man behöver det. Det är också en resa att ta sig dit. Idag så tror jag att det är väldigt vanligt att man använder till exempel personnummer som uppgift här. Det är ju ur ett integritetsperspektiv inte jättebra, men historiskt sett har man gjort så. Jag tror man fortsätter använda det många gånger. Och jag sa att jag började för ett år sedan. Och det var den 5 september så fuskade jag lite här på .se och Skolfederation. Jag började den 12 september tror jag. Men den 5 september så då var det ett sånt här event. Och då diskuteras ungefär såna här frågor, fast vi har kommit lite längre sedan dess. Så jag tänker det är ganska bra att knyta an till det senaste eventet. Hur många var med på det eventet? Ja, men hyfsat gäng var där då. Så det kan vara intressant att höra, har det hänt något då? För vi pratade ju om en massa saker som skulle göras och saker vi behövde göra. Och det vi kan konstatera är att vi har blivit fler medlemmar. Det är jätteroligt. Vi har fått första friskolan med oss. Det är också jätteroligt därför att det har varit väldigt mycket fokus på kommunala skolor. Det finns ett brett nätverk mellan kommuner och det är där vi agerar och diskuterar väldigt mycket. Så att det är kul att man har nått ut även till friskolorna här. Vi har haft erfarenhetsutbyten i Härryda och Sundsvall och det är oerhört värdefullt där de här skolorna berättar hur såg vår resa ut. Vad hade vi för utmaningar? Vilka problem hade vi? Och hur löste vi det? Det går inte bara att kopiera de här koncepten rakt upp och ner. För alla har sina utmaningar. Men det är oerhört värdefullt tror jag att titta på andras resor. Och kunna dra ut så mycket kunskap man kan. Så det är väldigt, väldigt uppskattat. Vi har utvecklat en standard för att signalera tvåfaktorautentisering. Och då kanske någon kanske undrar vad är tvåfaktorautentisering då? Och det kan man säga det handlar om att man har någonting mer än bara sitt lösenord. Det kan vara lösenord och ni vet när man loggar in på banken, man har sin dosa eller sitt mobila bank-ID eller någonting. Jag kan knyta ytterligare någonting mer. Kanske dels att jag kan någonting, ett lösenord, men också att jag har någonting. Det kan vara ett kort man har eller liknande. Och här har Datainspektionen haft en del krav på just tvåfaktorautentisering. Så att det har diskuterats en del i federationen att vi behöver stöd för det här. Och det finns nu. Standarden för att signalera tvåfaktorautentisering finns i skolfederation. Implementationen är upp till varje skola och dess tjänsteleverantörer då att göra. Attribut pågående arbete. Där jobbar vi inom SIS och diskuterar hur de här attributen kan utvecklas. Behöver vi ta bort något? Behöver vi lägga till något? De attributen som finns, kanske någon detaljjustering man behöver göra i. Och där finns en del sådana här små detaljfrågor. Men framförallt vi jobbar på en förenkling och en lite mer förklaring. Hur hänger de här attributen ihop i vår avtalsstruktur? Och hur ska vi förstå de här attributen? För när man tittar på attributslistan så är det inte alltid helt lätt att förstå hur de här ska tolkas och användas.
Det jag vill trycka på här är att en del har fastnat lite på det här med attribut. För att attributen, det är i princip uppgifter om vår användare, kan man säga. Och de här uppgifterna måste ju finnas i de olika kataloger vi har på skolorna. Och någon måste hela tiden hålla det här uppdaterat och fräscht. Och när man tittar i attributslistan så kan det då kännas lite betungande. Och ska jag ha koll på alla de här attributen i mina kataloger? Men attributslistan är absolut inte tvingande. Utan det är en ordlista som säger att vi har ett antal attribut här som vi tror kommer användas väldigt ofta. Och det verkar rimligt att vi standardiserar de här så att när vi använder attributen så gör vi det på samma sätt. Så att inga av attributen är tvingande, men det är väldigt, väldigt bra att man följer den standarden som är satt inom Skolfederation tillsammans med SIS då. Det utvecklas en testmiljö, en trial, där man lite enklare kan laborera med metadata i det här registret. Viktigt för de som testar. I början var i princip den produktionsplattformen blev väldigt mycket testplattform för många därför att det fanns inte så mycket annat att testa emot. Nu har vi fått upp så pass volym så att vi kan inte hålla på med tester i produktionsmiljön. Utan vi har satt upp en rent trial där man kan testa och laborera. Och skillnaden mellan den här trialmiljön är också att i Skolfederations produktionsmiljö, där kan man bara bli medlem om man är tjänsteleverantör eller skolhuvudman. I den här trial kan även systemleverantörer och integratörer då ansluta sig. Om man frågar kring det så vänder man sig bara till oss, så löser vi det. Och vi håller också på att utveckla ett gränssnitt då för att kunna administrera sitt metadata själv. Det här har en del fastnat på då, där man laddar upp metadata, man skickar in det till oss och så publicerar vi det här. Man kanske kan fastna på att man tycker att det här går lite långsamt, särskilt när man håller på med tester, för då vill man gärna ha snabb återkoppling. Och där jobbar vi nu med ett gränssnitt som vi själva använder internt just nu, men kommer släppa också externt så att man kan hantera det här själv. Och sen det som jag tycker är den riktigt roliga nyheten, det är att vi har lanserat tilläggstjänsten EduRoom. Hur många här inne har någon gång haft eller har just nu ett EduRoom-konto? Ja, några stycken. Det är vanligt om man kanske jobbar på en högskola, universitet eller om man nyligen har gått ut en högskola, universitet eller liknande. För att det här är nämligen en riktigt rolig tjänst tycker jag. Det handlar om delat wifi. Och i Sverige finns det här på, ja, det finns nog på alla högskolor och universiteten i Sverige. Men inte i grundskolan än så länge, förutom Linköping som har hoppat på och är igång nu. Och sen har vi några som testar det lite grann. Vad det handlar om är helt enkelt att jag får tillgång till alla wifi runt om i världen som är anslutna till EduRoom. Och i Sverige hittar man det förutom på högskolor och universitet så kan man hitta det på centralstationen, man kan hitta det på Arlanda, Bromma, på en hel del tågstationer runt om i landet, på Bishop's Arms om någon är sugen att sätta sig och surfa lite där. Ja, råkade de få lite gratis reklam, men de var ju anslutna dit. Så att det finns lite här och var. Det man behöver göra, förutom att vara medlem i EduRoom, medlem i Skolfederation, medlem i EduRoom, det är också då att man måste dela ut sitt wifi helt enkelt. Det är det man liksom lovar när man går in i EduRoom-samarbetet. Så det alla användarna sen gör, det är helt enkelt tar sin telefon, sin dator, sin platta och alla enheter man nu har. Man knackar in EduRoom. Eller väljer det här EduRoom SSID. Man knackar in det lösenordet man har fått från sin skola. Precis som man gör när man loggar in på sitt wifi där hemma eller på jobbet. Och sen så klickar man anslut och sen är man klar. Och nästa gång den här burken känner att titta, här fanns EduRoom. Ja, då kommer den ansluta till EduRoom. Vart man än befinner sig i hela världen. Det är inte så dumt va? Så det där tycker jag verkligen att man kan ta sig en fundera på om man inte ska gå hem och fixa lite EduRoom. Och går vi vidare, EduRoom och medlemmar, där är vi inte så många än så länge, men EduRoom lanserades den 25 mars, vill jag tro också, så att det är nog inte så många som ens har hunnit fundera på den här tjänsten. Däremot, Skolfederationen har varit igång ett tag, och där växer det ju på ganska stadigt, skulle jag vilja säga. Vi hade en lite intensivare ökning här, början av tidigt 2013. Och en puckel, den kan man härleda ganska mycket till att många tjänsteleverantörer anslöt precis just den där tiden. Men sen har det rullat på så att vi är nu
66 stycken har anslutit. Det är någorlunda, ja, lite, nu börjar skolhuvudmännen springa ifrån tjänsteleverantörerna och det är ganska rimligt. Det är, vi har ju fortfarande ett antal skolhuvudmän kvar att ansluta. Men det är en ganska stadig utveckling och man verkar ramla in var efter man blir klar. Och när vi, många av de här kommunerna vi pratar med, de beskriver just att vi håller på. Vi är bara inte riktigt klara. Vi kommer ansluta så småningom. Men det här är väldigt viktigt. Den här utvecklingen och medlemmarna är otroligt viktiga för federationen. För en federation är ingenting utan medlemmar. Så att jag skulle vilja säga så här. Spring hem och anslut på en gång. Bli medlemmar nu. För att tittar man på de första som klev in i federationen så måste man ge dem ett oerhört stort tack. Därför att en federation betyder ingenting för den första medlemmen. Tillför ingen nytta om jag är den första medlemmen i en federation. Det finns ingenting att federera emot. Men om ingen är den första medlemmen så blir det ingen federation. Så att det är många som har lagt ner jobb här. Lagt ner en massa tid helt enkelt. Och det är inte bara de som har blivit medlemmar. Det finns också många andra som har jobbat kring det här. Som jobbar både som systemleverantörer och integratörer. Som har bidragit till utvecklingen av den här federationen. Och det är verkligen så att vi står här och lyssnar på borrljuden från vår grannlokal. Vi står här som federationsoperatör just nu och presenterar skolfederation. Det kommer ju upp lite andra representanter sen. Men, och ibland så blandar man ihop federationsoperatören lite grann med federationen. Vi driver den här tjänsten rent tekniskt. Vi faciliterar det här och vi gör många saker. Men federationen är medlemmarna. Så allt man kan bidra med det här är oerhört viktigt. Från stiftelsens sida har vi också bidragit en hel del med själva utvecklingen av federationer som liksom långsiktigt koncept. Så att vi har nog, jag tror när jag tittar igenom uppgifterna så har vi i alla fall finansierat det här med över 10 miljoner idag. Så att det är en kostnad. Man behöver driva federationen framåt också. Men det är ju också vår uppgift som stiftelse och det är att göra den här typen av utveckling. Jag har inte så där jättemycket mer jag vill säga. Jag vill egentligen bara att se till att vara med i det här samarbetet och bidra om ni kan och har möjligheter. De här erfarenhetsutbytena jag nämnde, de är, har varit oerhört värdefulla också. Det finns på webben, på vår webb finns också en väldigt bra sammanställning från Sundsvall som man kan läsa på och titta på hur ser en sån här resa ut för en kommun. Men jag har inte så där jättemycket mer jag vill säga, utan är det någon som har någon fråga så här. Vi har ju mycket tid i eftermiddag att diskutera, men finns det någonting på rak arm man vill